купившего тию элернию, ида тия о мея эралатре о ор элдре эн Кевин, ала фира худитре ор тилсаманс. Escribe en el juntil de la situación. Sorry, x, Kevin x or. So, y damos a ver oxo x plus 3. O te llamamos a ver x plus 3. Treol eldre erum. O maya. X plus 3 oxo. Man can say, sir, 3x plus niyo. De gor oxo say, sir, 3 stricken. Som ar. 3 år äldre än Kevin. Så det finns olika sätt. Det är också 3x plus 9. Så jag skulle skriva på det här. Ni får skriva naturligtvis så här. X är därmed x plus 3. Är därmed x plus 3. Är därmed x plus 3. Är lika med 79. Men det är bättre att skriva x, alltså Kevin, och sen de tre tjejerna som är 3 år äldre. Lika med 79, men jag ser nu att det var inte 79, det var 73. 73. Och det är det bättre än. Okej, och då multiplicerar vi in, så har vi x, addera med 3x, addera med 9, lika med 73. Om vi subtraherar båda led med 9, så är det 4x är lika med, den här är 0 nu, 73 minus 9, vad blir det? 13, det måste vara 14, 64. Så om vi dividerar båda led med 4, så är det x är lika med 1 och sen 24, 6. Så Kevin är 16 år. Så Ida, Teja och Maja måste vara 19 år var. Och Kevin naturligtvis, det här är Kevins ålder.